Vi ska vara varmt välkomna hit till Klassiska Hits. Ni som är nya här så ska jag berätta att jag håller på i 18 år med det här, här ute i Haninge. Och jag heter Björn Hasselgren. Som sagt, vad vore Vegabaren utan livemusik? Dåliga! Vad vore Vegabaren utan livemusik? Ja! Ge dem en stor applåd! Chuck Berry Mania! Som sagt, Chuck Berry Mania. Och det ska bli lite klassisk musik med oss här. Oj, här kommer det lite värmande. Ja, jag har lite solbränd kan jag säga, men det blir ganska hett här. All right, the Chuck Berry Mania Rock and Roll Show! Jumping up the red, I'm a woman, jumping up the red. One more people told me I got to hear it again.
ska ni ha. Tack, tack. Roll Over Beethoven från 1956. Ja, det var ju där åren när vi började skolan, eller hur? Då hade vi egentligen inte hört talas om Köpberg riktigt. Det är den lillsjunken här som klart. Nej, inte 56. Inte 56, nej. Nej, men vi kände till Elvis och Tommy Steele och de här. Som faktiskt var de som blev inspirerade av Köpberg. Vi ska ta en samtida melodi här som heter Shake, Rattle and Roll. Get out of that kitchen and rattle those palms in hand. Oh yeah, New York, Los Angeles, Ohio, we're coming for you, uh-huh.
Många band på 60-talet, Rolling Stones, Beatles, Animals, som många tog intryck såklart av Chuck Berry och många andra som var tidigt ute. Animals låt Bring It On Home To Me blir vårt nästa nummer. Här kommer det. If you ever we'll be right back.
Tack så mycket. Tack. Ja, ni tänker här nu, står det fem stycken gentlemän där framme och kanske har klätt upp sitt extra här ikväll. Det har vi inte, nej. Nej, men förstå, på 50-talet var det faktiskt så att Jesus-tröja, nej, det passade inte alls. Det kom ju långt senare. På Chuck Berrys glansdagar, då var det smoking som gällde. Och han spelade både i svart och vit smoking. Det är inte så att vi försöker efterlikna honom, utan ni ska förstå lite grann hur man betraktar sig som musiker. Man ska vara fint klädd, såklart. Tycker ni inte att det är så här att det viktiga är ju inte färgen på smokingen under dig. Det är fem män som faktiskt bär upp kläder på ett väldigt övertygande sätt. Ja, då kommer vi osökt in på det här med att hur roligt det är verkligen att vara rockstjärna. Alltså. Man borde ju älska det här jobbet. Och det handlar just den här låten om att det kanske finns en och annan sak som man inte riktigt gillar. Tänk dig att man inte flyger mycket och måste äta lite fläskfilé med bearnaisesås och champagne. Trött sånt där. Här kommer melodin. I should be loving this. Here I am on the road again. Rock and roll, so come here. I should be loving this. I should be loving this. Spökskrivaren här bakom.
Jag tänker faktiskt på en spökhistoria. Nej, men en riktigt läskig historia som heter Pulp Fiction. Ja, det är en gangsterhistoria. Och då är det så att det är en twist-tävling. Och musiken till den dansen där John Travolta och han och hans tjej där, de vinner faktiskt tävlingen. Det är den här Chuck Berry's You Never Can Tell. You can see the beard in the middle of the mountain. And now the Johnny is here, and I done around the chapel bell. So the beast of the old folks, you call each other never can tell. Stepping apart and then the two are the real boss. The coloratum is cracked into the universe and the gene of the brain. I would be out if I work with a little money, can you work out well? Said a beast, said the old folks, the funny folks are never gonna tell. They have a high five for more for you can let it last. Say a hundred and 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 a hundred. But when the sun went down, the little music of the people are playing. Said the old fool, you got the joy of never getting tired. Också få spela samtidigt. Det stämmer inte. Vi går på rejäl alla tre här. Vi måste vi gärna mellan rum. Röra på ryggen. Ursäkta att det händer ibland här. En Stones-låt kanske på det här? Ja, varför inte? If you need me. If you need me.
vi ska väl ta en tjack för något till här. Ja, vi har ju många på lager och sådär, men ni förstår, det är ju så att på den här tiden så gjordes det fantastiskt mycket bra musik och vi vill ju faktiskt variera lite grann med samtida bra låtar. Men här kommer i alla fall den som Beatles tycker jag gjorde den bästa versionen av Chuck Berrys rock'n'roll music. Just let me hear some of the rock'n'roll music. Thank you.
lyssnar vi efter bollen. Efter bollen, lycka, bättre, bättre. Vi sitter till en rock and roll stick. All along you can lose your lead down. Jag har märkt här att vi spelar på lite olika instrument här och jag kan ju börja med mig själv då. Jag spelar på en orange gitarr och det heter Björn Trambert. Jag tillhör rytmsektionen. Jag är min kamrat här på vänsterkanten där, han spelar på en basgitarr. Hasse Wester! Jag lyckas till att han är kapellmästare också. Han är den som håller i det hela. Den där röda flugan är egentligen en gradbeteckning. Ja, bakom här då så har jag den tredje rytmsektionen och det är han får på alltså batteristen som man kan säga då. Han har gått batteristskolan faktiskt. Ja, det är ett gammalt skämt. Han fick ett AB plus här i en virvel här. Per Jonsson! Ja, sen har vi våra solister då på instrumenten här och då. På högersidan här då, på piano, orgel, sång och massa annat. Gunnar Ekebo! The man with the golden voice! Ja, och sen då har vi lillgrabben här. Det är han som kan alla Chuck Berry riffen utan till. Kan du inte ta ett riff? Det där låter lite klent, ta något med lite klös i. Ett Chuck Berry riff, där man går över flera strängar samtidigt här och så blir det liksom skön ingång på en låt. Vad heter han? Jaså, vad är det jag ska säga? Jag tror jag ska berätta lite om riffets historia. Nej, mina damer och herrar, på solo-gitarren Sjön Gibson, Lill-Tjocken Göransson! Ja. Han är god kille, fast han är kort. Hörrni, nu börjar jag trassla in den här gitarren här. Hörrni, vi ska ta en liten... Carl Perkins. Känner du till Carl Perkins? Han har gjort den här sköna skollåten. Blue Suede Shoes. Är jag som ska börja, va? Ja. Ja, nej, jag ska börja då med allt mitt jobb. Vi får se om jag klarar det här. Well, it's one for the money, two for the show, three got ready, go get the window. Slam my name all over the place. You really think that you wanna do me? From my old fruit jar.
everything that you wanna do. Skön sak som kommer upp från 50-talet. Och då får jag användning för mitt lilla aggregat här som jag har på gitarren här. Svängarmen! Svajarmen, tack! En del utbildade kan jag säga. Jag är autodektiker, vad det heter.
ska ni ha som dansar lite här också. Det är ingen danssvarighet direkt, men lite otillåtet. Ni kanske känner till det några år sedan att det blev faktiskt helt och hållet tillåtet att dansa var som helst när man vill. Annars var det faktiskt förhållandet till att man måste ha tillstånd för att göra det här på till exempel den här lokalen. Ja. Nu är det fritt. Nu är det fritt. Så, hörni. Jag har en gammal kompis från Eskilstuna här ikväll som jag har stackt min av att han på en fest jag var på körde en härlig låt som jag blev inspirerad av faktiskt. Tummen sitter här i mitten här från Eskilstuna. Ja, i alla fall, Jamba, ja, har inte du en kompetens från Eskilstuna? Jo, just det, jag har en till, ja. Ja, han sitter här bakom här. Eskilstuna-bon, Per Jonsson. Ja. Och det är de två kompisar Björn har. Ja, vad är det då? Ja, det bars inte bättre i alla fall än att jag fastnade för den här låten. Och bad grabbarna, kan vi inte få köra en låt som heter Jambalaya? Ja, maträtten, jambalaya. Nu ska vi se här, vad ska jag ta det här maten? Ska jag gå en viss tonart? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, always trying to pick up more. So tonight I'm gonna see my share of you. We'll be charging through your heavy video. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, it's like so understand.
Ser ju inte. Nu. Hörrni, ja, det var ju en liten Lennon McCartney-låt faktiskt, som vi slängde in där. Vi ska ta en Chuck Berry. Oh, what a thrill. You blow my clouds away. The rains have gone. Shine, shine is here to stay. And I feel so good I could really get down today. How many years? Oh, what a thrill. How many years?
be anywhere and let me be. Baby, baby, baby.
Ja, det är en fin sak det där, hörrni. Vi har den faktiskt inspelad på skiva. Min mamma började gråta när hon fick höra den här. Hon trodde det var jag som sjöng. Ja, jag kunde inte... Jo, jag var... Jag kände... Då slutade hon. Hörrni, nu blir det en Elvis som... Kontrast till detta. Burning Love. Kristin, fick den heta då. Ja, det är nästan en exakt översättning då som ägnat hos oss. Och på begäran har vi fått det här att vi ska ta just den svenska versionen här. Ja, lite, ska se om jag klarar av det då. Den går i F. Det här kan Björn utmärkt, han bara spelar ett spel här. Det är han som har gjort översättningen själv. Okej då. Ja, men det var lite länge sedan. Jag måste titta här lite. Det är ursäkta här då. Okej. Det är ett intro. Här kommer ett riff. Hon gillar buggen i sig. Hon måste bara ha några hundra danser för att vara riktigt bra. Så när klockan slår om kan hon ej hejda sig och raka spåret till en annan för att få ett okej. Men mamma, dags att gå.
kjolar och läppstift. På buggen sätter sprätt. Men sen på måndag morgon hon måste ändra stil. Var tillbaka i skolan och snälla söta Kristin. Man gillar upp i din sugen. Sköt om din berg och Borås. Men nu ska vi inte vara ledsna längre. Nu tycker jag vi kör en liten sjömansvisa. Den här är, vi har kortat ner den från 18 verser faktiskt till 4. Och den tar oss med allihop ut på, säg Mälaren eller ja, Sid. Det låter ju som mer havet. Ja. Vi får väl åka ut till Sand här i Haninge kommun. Det är ju för tusan en skärgårdskommun. Ja, tusan bra. Ja, Mälaren här. Vi har Mysingen. Ja, vi tar oss med ut på Mysingen i Sea Cruise. Oh, now the river is in the juice. And the snow used to see the ladies singing the blues. So be my guest, do you have nothing to lose? Oh, don't let me take you on the sea cruise. Baby, want to let me take you on a sea cruise. Like a junkie, baby, want to join the cruise. Take me out of my venue. I gotta get a rocket, I have to get a rocket. I got a boogie woogie like a new figure. So be the one who gets to the market to lose. Want to let me take you on a sea cruise. Ooh, baby. Corina, Corina, Corina.
Thank you.
We'll be right back.
Ja, det utspelar sig dramatiska scener här kan jag säga. Scener. Ja, det där var planerat till att låta på raken här. Och ni som pallar med, det var bra ut. Nej, men hörni, vad är klockan? Hur länge får ni vara ute? Det är så här, 10. Ja, vi kör ett tag till. Det är lite tidigt för sista dansen, men det finns en melodi som heter just så. Save the last dance for me. You can dance every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile every smile to the man who likes to treat you right beneath the paper. Ska vi se här. Ska jag börja?
fackligt förtroende. Okej, här kan vi lägga. I don't know what's wrong with me. I've been leaning on the food can be. Maybe I can't sleep at night. And I lost my appetite. We do the dumping, we don't know. It's getting me really funny no more. Tell me, baby, what I gonna do. I've been in love with you. Thank you.
sak nu som flera av er kanske minns från er barndom. Nej. Det är faktiskt som, ja, det är någon som säkert kanske har hört talas om Bobby Troop. Nej, men ni ska veta att redan 1946 så presenterade man den här låten. Här har vi en som finns det här. Det är en melodi som... Nu står det still. Nej, det är ingen aning. Nat King Cole var jag. I alla fall så var det så här att han presenterade den här låten runt 66, 1946. Sen alla musiker och sångare och sångerskor, alla har kört den här låten, Route 66, som handlar om då att åka på vägen ifrån Chicago via då öknen ända bort till det förlovade landet och man hamnar i Los Angeles till slut. Okej, har du åkt den? Han har åkt en liten sträcka på Route 66. En applåd till Björn, han har åkt Route 66. Jag har åkt E66 en gång, och den går ner till Kalmar här. Ja, de täppte om den så dumt nog, det heter E22. Ja, det var det. Ja, men här kommer i alla fall den amerikanska båten, Route 66. Yeah.
the letter she was dreaming of. John Rumble told her he fell in love. As soon as he was married, he would bring her back. And build a mansion holding by the railroad track. But every time I heard her on the working road, they was standing at the waiting line for Jim and Jim.
Björn för god musik. Ja, man kan luras, tror man här, men det är så alla har något litet manus framför sig. Ja, då har vi en liten låt då som ni kan ju, kanske just sista låten om ni vill stå upp. Det kan ju vara så att knäna faktiskt kan behöva röra lite på sig nu. För låten heter Let's Dance! Hey, baby, want to take a chance? Say that you let me have this dance. Let's dance. Let's dance. If it's Christmas, I'll put my potato too. Thank you.